Previously. Plus att han då börjar gå in med jättemycket pengar. Pengar som han har fått på grund av att han såg ett UFO. Precis. Trollenkungen, han regerade då ett tag liksom i Rögle. Men sen efter ett tag så blev det ändå så att Pollenkungen abdikera och i någon slags metamorfos så byggde Rögle byggdes om då till en klubb som satsade på mycket unga egna talanger. Och en av de här unga egna talangerna då som kom eran efter Pollenkungen är Kent Sudden Bengtsson. Och Kent Sudden Bengtsson, han är nu en legendarisk liksom tränare och ungdomsledare i Rögle som även var skyttekung på 70-talet. Mm. Och Sudden, han ska bjuda oss på gammal dansk. Och kanske stekdål. Stekdål. Mm. Så nu ska vi hem till Sudden. Ja, trevligt. Nu drar vi hem till Sudden. Gött. Kom in. Tjena. Hallå. Är det Sudden? Ja, det är Sudden. Vilka är det här? Hej. Filip. Filip, välkommen hit. Hej. Marcus. Hej, hej. Och vad vill ni? Vill ni sälja adventskalendern? Ja, ja. Ja, men kom in. Ska ni få en liten dansk, gammeldansk? Vi laddar upp inför matchen idag. Man bjuds in som blir gammeldans direkt. Ja, så det är så. Jag brukar ha inkylning här då sen många år tillbaka eftersom grabbarna har spelat i Rögle då, var juniorlag och uppåt här. Så där ska gamla kompisar då, som nya som kom hit här alltid, uppifrån här då, va, så sa de det att skulle de alltid grilla här, va, för de hade ju bara lägenheter så vi samlade upp folk, vi har liksom alltid varit öppen för allting. Och då liksom blev det att vi kommer ner i källaren, där är det gamla som bjuds här då. Så det är en kyling här då. Så det liksom gick snack sen då liksom när de nya kom. Jaha, ska ni inte ha dem grillas pappa? Ja, då blir det gammeldansk i källaren där då. Låter smaka. Fint att vara del av en sån stolt Rögle-tradition. Absolut, skål. Cool. Tack. Då är vi alltså i Sudden Bengtssons källare som är liksom en klassisk källare. Men framförallt så är du är gammal skyttekung. Ja, 76-77. Och har liksom spelat massor med matcher i Rögle. Men framförallt så är du en ledare och tränar legendar i Rögle. Ja, som i alla år har tränat allt och alla. Ja, det är många. Jag har varit ungdomstränare i 27 år i Rögle. Vilka ungdomar har du haft då som man känner igen namnet på? Ja, den största är väl, får jag ändå säga, det är Henrik Lundqvist då, va? Just det. Och broren Joel Lundqvist då, va? Ja. Mattias Kärnqvist som var i Nashville då, va? Phoenix, förlåt. Arizona. Ja. Och sen har jag haft Erik Martinsson här då, fick den tröjan när han har vunnit SM. Där står lite grann. Flest matcher i Rögle, Johansson fick jag, och jag lockade hit han när han sa han går till Malmö här då, va? Hade det inte varit för dig hade jag inte varit där jag är idag. Kärnqvist. Men nu när du ser den här tröjan med Martinsson, här är något unikt här. Om ni läser där. Lovisa, Erik, Vigdes här nere. Och detta är pausen mellan Sverige och Ukraina när vi var och tittade på fotbollsfärgen. Vi var 40 stycken i karporten. Och det var det att han skulle åka till KL11 och de var tvungna att gifta sig för att hon skulle få följa med. Och det hann de inte göra, så att de vigdes här nere i källaren. Det var till och med Jim Brittén som vigde dem där då, för han är politiker, så att han fick göra det här då. Och då var det en och annan gammeldans då också? Det var nog både en och två innan eller under matten här då. Jaha, så Erik Martinsson vigd i den här källaren. Ja. På den här platsen. Ja. Exakt där du står ja, nu. Historisk mark. Du, ingling där. Kolla här, så här såg det ut förr i tiden. Innan Mikita. Mm. Kolla den böjen. Det är ingen böj. Nej, det var en rakklubba. Vänster som leftar som rightar. Ska vi se här då. Då har du Gretzkys klubba här då, va? Wayne Gretzkys. Kärnqvist ordnade, han var ju manager när han var i Phoenix, va? Foppas VM-klubba. Danny Hetley. Det där är lite fusk att spela med sån hook. Så jag också, det ska vara den Kärnqvist, det var första året när han vann SM i Djurgården här då, va? Vill ni höra en riktig Rögle-sång här nu, den här? Ja, vi... Vad är det som händer? Från
Otroligt! Otroligt! Då har alltså under tiden som vi har varit nere i källaren här och fått höra om det ena och det andra, så har det liksom, då har det liksom droppat in lite folk hemma hos Udden här inför uppladdning, eller som en uppladdning inför Rögle Färjestad. Absolut. Jag är faktiskt ute på en svensexa idag. Men jag gjorde en avstickare för att Sudden berättade om detta trevliga initiativet. Så, därför, så att jag hämtade en avslag på grannen här i havsbaden. Hur många Rögle-bitar har du skrivit? Jag säger 500. Oh, jävlar. Men Marcus Leifby, du är inte så vännerhåll. Så att, vi säger 1000 då. Nej, det är bra. Sången den går från högra sitt till våran stå. Sången den går för ABK. I Rögle by där sagan börjar 1932. Rappar skär med bandyklubba vi nu kallas för ABK. Upp på den kungen, uppe i himmelen. Nu han ler, han tittar ner. Ja, sången den går för ABK. Otroligt! Va? Här kommer han in i källan, hemma hos Udden, och sjunger om pollenkungen. Och då är det ju så här, va, att det som vi sa när vi landade här, att läsarna har ju bestämt att vi ska käka ål. Och då har vår fantastiska Sudden, han har då styrt upp, Sudden har styrt upp ål till oss. Ål. Så vi är liksom hungriga på ål. Här har vi ålen. Magen kan inte den ta stryk om man inte är van vid ål? Nej då. Nej, inte för, om du inte tar för mycket, det är ingen fara. Men om man äter för mycket ål? Men det där med om man tar för många ål och man dricker snapsar, då känner man ingenting. Men sen när den går igenom det här feta, då slår du på. Mm. Så du kan bli full i 3 dagar senare. Ja. Medan du serverar oss ål så är det folk i omlopp här. Ja, för att absolut. Hemma Sudden så är det uppladdning med... Ja. Det är bira och det är gammeldansk. Och... Skulle du ha en gammeldans till? Ja, tack. Ja, det ska vi ha till några år. Och ölen har du där då? Ja, det gör jag för det har jag liksom inte med att jag är sugen och sådär. Det handlar om att leva Röglekulturen, Suddens uppladdning. Då får man bita ihop och ta en gammeldans. Ja, eller två. Va, det är jättegott. Men du, det är många som snackar om att det ska vara sånt himla tryck och att Rögles fans ska liksom vara de som tjoar och kimmar och där det är mest galej. Mm. Tjoar och kimmar. Vrålar och gormar. Vad vill du säga då? Mm. Nej, men de är ju kända för att just att de sjunger, va. Det är inte som Växjö och några andra med de här trummorna. Hade det varit spelare och förbjudit de här trummorna, va? Och handklappar. Ja, precis, ja. Och handklappar. Jag menar, tjeckiska snubbar. Ja, de vill ju ha det här engelska stuket där liksom man står och sjunger, va? Mm. Inget SM-guld. Vad skulle det betyda att vinna ett SM-guld? Skulle du klara av det? Skulle du fixa det? Ja, det blev väl som tomten i Hammarby. När de vann första SM, han stod och gråt på läktaren. Ja. Och sen var det glatt. Ja, precis. Lite så är det. Nej, men alltså, det var väl stort med SM-guldet också. Men klart vi vill ha ett SM-guld. Ja. Men det är tufft, det är det. Det är många bra lag. Det är inte bara den här säsongen, utan det är jättetufft. Det har varit nära också. Det var nära då för 2 år sedan. Så att... Plus Polen. 2 plus, godkänt. Ja, alltså. Jag skulle kunna försöka. Jag skulle gärna vilja ha en hel ål bara. Smälla i. 5. 5 plus på ål. Ja, jag håller med. Jag gillar ål. Är man skåning utfödd med det här så att 5. Trevligt att vara här. Mm. Samma kul att ni kom.
Jaha, Röglebröder, välkommen till bords. Idag blir det dansk smörbröd med dansk pilsner och gammeldansk. Så vi går i dansk tema. Men vi spelar svensk hockey. Underbart. Ja. Tackar. Stort tack. Pratar vi inte mer om det? Nej. Fan vad gött. Det gör mig genuint lycklig att åka ifrån och veta att ni ska äta den här bilen. Mycket bra. Vi lämnar gubbarnas uppladdning och går vidare till nästa stora profil. Jonas Börjesson, som är definitionen av ett Rögle-hjärta. Det som vi vet om dig, det är att du har ju en speciell plats på läktaren. Du har också en speciell plats i bokföringen. Det stämmer också. Pumpar in det ena och det andra i klubben. Framförallt så är det så att du har en loge. Ja, som du aldrig någonsin har sett en Rögle-match i. Nej, det stämmer ju alltså. Vad kostar det att ha en loge? Ja, vad kostar det att ha en loge? Alltså, nu får vi nästan ringa min ekonomichef. Men runt 300 000 kan jag passa säsong. Per säsong, ja. Och du har aldrig satt din fot där? Ja, det har du. Inte under själva spelet. Varför inte det då? Nej, men jag tycker inte att... jag trivs inte att sitta och se en match så. Man ska sitta och se... Man sitter på sin plats på läktaren och man har haft sin plats på samma ställe så pass länge som jag har. 30 säsonger. 30 säsonger? Ja. De första 11 säsongerna stod jag. Och årskort, hur länge då? I 41 säsonger. Hur gammal är du? 46. Okej, okay. Det är bra. Ja, det har blivit några matcher. Mm. Det är 1000:e hemmamatchen nästa säsong, tror jag. Okej, okay. Ja, men då kommer vi tillbaka då. Ja. Hur kommer vi in här då? Sådär. Vi är ju på något VIP. Kolla här, kommer spelare. Så ja, här kommer väldigt... spelare. Vi kan öppna till dem också. Ja, öppna till spelarna här. Vi tar med dem in på samma runda här. Välkomna. Tackar. Vi ser dig alltså slita upp en nyckel rätt ur fickan som du bara släpper in oss med. Och du är liksom inte vaktmästare här så att säga. Nej, och vakterna tog mig inte heller här. Det var ju... Nej, han sitter så. Men den här då, det är någon slags allsmäktig nyckel som tar oss överallt här. Ja, den har jag lyckats och för till mig. Men vadå, det är som man kallar A-nyckel som går till alla dörrar i en gympasal. Ja. Och detta är en jävligt dyr gympasal vi befinner oss i. Precis, precis. Okay. Nu vill vi se hur du har det här på i bygget. Ja, vad vill vi börja? Vi har ju liksom juniorer här inne. Vi har ju ett damlag där jag är materialare då ju. Ja, här har vi ju omklädningsrummet till damerna. Här kommer från gymmet. Det går här. Här kommer gymmet. Tjena. Tja. Här har vi in i A-lagets Kyffe. Vi kan kolla in här också, tror jag, lite in i alla fall. Och vi är bara precis innanför. Ja, kolla här, det här är kul tycker jag. Det här är alltså en SHL-skohylla. Du har allt här, du har mocka, lite flottare variant, italienskt skinn säkert. Det där är, vad är det för någonting? Sen har du det här. Det där är ju liksom ett hockeymålvakts benskydd som har blivit en sko. Otroligt alltså. Du har allt här möjligt. Är du riktigt så här arbetardoj? Ja. Nej, men det är inte bara så att du liksom är storsponsor, vild supporter. Du är även nu på senare tid också materialare för det relativt nystartade damlaget. Ja, det är helt nystartat till denna säsongen. Det är det. Kan vi se lite hur vi har det här? Det kan vi absolut göra. Ja, just det, där finns ingen nyckel. Det är helt ideellt, antar jag. Jag är anställd på kontrakt, men det är ingen betalning. Okej, okay, det står noll i kontraktet då? Det står inte ens att du ska få betalt? Nej, eller så... jag vet inte. Eller så står det för att facket ska bli... Du har inte ens läst det kontraktet. Men jag har det. Jag har det. Så det här är ju en helt nybyggd yta. Och böterna man går på klubbmarket är 300 kronor. Så. Det känns som att det här skulle också kunna vara herrarnas. Ja, absolut. Det ser ju identiskt ut i stort sett. Själva utbyggnaden med bås och sådana grejer. Teknik, högtalare, alltihopa liksom. Mm. Här inne spenderar du och har spenderat en del tid. Men vill du se platsen du har spenderat mest tid? Det ska vi absolut göra. Så jag tycker vi tar oss dit.
Ja, välkomna. Tack. Så det här är då... Var är din plats eller dina platser? Hur, min plats är här. Är din stol? Ja. Har det alltid varit samma? Ja, det har det varit. För från början hette det rad 8. Men när de byggde om här 2008 så skulle de ändra radantalen. Så två gånger Lennart Åkesson som hänger i taket här uppe, nummer 9. Nu ser ni inte för jumbotronen. Nummer 9, han var på Rögle marknad. Och jag var så orolig för att jag inte skulle få ha samma plats. Så två gånger under den ombyggnaden så blev jag hitbjuden av Lennart och vi tog på oss varsin bygghjälm och låg här och kröp i presenningar och lös med ficklampor för att vi skulle se så att inte min radplacering ändrades. Varför är det så viktigt då? Är du skockfull sådär? Det kan man ju säga. Det kan man milt sagt säga. För det är ju så här, med tanke på den sponsorn du är också på klubben. Du skulle ju egentligen kunna välja precis vilken plats du vill. Men ändå ja. Är det exakt den här som du har. Nej, jag vill ju sitta här. Alltså. Hur kommer det sig att det är exakt den här platsen? Ja, men när jag stod, alltså då stod jag ju 11 säsonger där först. Då hade jag ju ofta, alltså jag vill ju sitta närma klacken. Jag försöker ju vara med, jag är väldigt aktiv på denna sida när det gäller att liksom hänga på deras växelramsor och sådana grejer. Och då vill man ju sitta nära. Och om vi då, när det är match sen, försöker liksom konversera med dig under matchen, när det är, låt säga, liksom boxplay och det är tryck mot... Ja, det spelar ingen roll när det är under matchen, då pratar jag inte med någon. Det blir bra utmaning. Ja. Försöka komma i kontakt. Vart har du din loge då? Min loge är där, står Bjerre Entreprenad. Sen har jag även den stolen då ju. Okej, vem sitter där då? Inte så många, men det är vissa som brukar låna den. Ja, men du kan bestämma här? Ja, jag behöver ju bestämma, så den är ju rätt sned också. Den har fått sig lite törner, ja. Men här har du kontroll på vem du har framför dig? Alltså. Ja, jag får ju... Det är lite, har varit lite klagomål tidigare om åren. Den har jag haft i, jag vet inte, 10-12 år nu. Men jag behöver veta vem som sitter där så att man kan... Jag klappar rätt högt och är ganska högljudd. Och sen var det ju viktigt att man tittar aldrig på en repris på jumbotronen. Du gör aldrig det? Nej, jag har inte gjort det. 16:e säsongen vi har jumbotronen. Jag har aldrig sett en repris på en Rögle. Men du skulle älska Tingsry i Dackallen. Nej, där har de ingen. Inte ens mål alltså hemma? Nej, definitivt inte. Inga konstiga domslut så. Jag bildar... Man ska bilda sig sin egen uppfattning. Har man inte sett situationen så har man inte rätt att böja. Då har man inte rätt att ha... Helt rätt. Det här är... Och det här, alltså jag håller... Så det har ju blivit en liten grej liksom här att folk vill hoppa ner och ta mitt huvud. Och liksom dra ut. För de vet ju att jag sitter och tittar ner när alla sitter och tittar ut. Det är ingen liten jumbotron heller. Det är rätt svårt att hålla ögonen bort ifrån, va? Nej. Det har jag ju definitivt lärt mig, men jag måste titta på ett annat vis nu sen vi fick denna nöje. Ja, mycket. Så, då kommer vi in i lovgången här ju. Här luktar gott som attan. Alltså det här ser ju himla fint ut alltså. Vad blir det idag? Högre. Högre? Hur ofta serverar ni rökt ål här då? Rökt ål? Sällan. Ja. Kanske dags snart. Tisdagsmatch mot Växjö Lakers. Det här kan vara både himmel och pannkaka här inne nu. Ja. Spännande. Nu är vi med. Hallå. Hallå. Får vi komma in här? Här har vi ett... Ja, välkomna in. Ni är ju alltså då i Jonas Lår som man aldrig har sett en enda match i. Men det har ändå försiggått ett och annat här. Kan jag tänka mig, va? Men alltså, så nu är ni här och bara har det gött, eller? Ja. Inför match? Ja. Medan du är runt och har åtaganden. Ja, ja, precis. Jag fick ju ställa upp för du tjatar ju så jävligt. Så ja, att jag fick ju... Det är bra. Jaha, och sen då när matchen drar igång, då kollar ni på matchen här och han kollar på matchen på sin plats, eller? Ja, han går ju alltid upp på sin plats. Här kan man har ju bra koll på sin plats här. Ja, absolut. Är det därför du har den här? Ja, ja, precis. Det ser man ju väldigt bra här. Lördagkväll, 18 match. Ja. Det är ju så jävla här. Ja, ja, visst är det.
Det är ska... ingen håll, annars hade det varit helt dött. Det är det som ska hända nu också med Mattias Sjögren, att hans tröja ska... Det ser jag hela laget på Mattias Sjögren. Men du äter här, men sen går du bort lite. Det stämmer. Nummer 11, Mattias Sjögren! Har vi alltså tajmat in en tröjhissning när Mattias Sjögrens tröja åkte upp i taket. Jag var jättenära till tårar. Ja. Känner du något? Jag känner alltid någonting när jag är på ishockey. Jag tycker att, jag menar, att hoppa efter NHL kan man inte göra förutom just när det gäller tröjhissningen. Då är det helt okej till det. Ja. Det är mäktigt. Ja, otroligt ändå. Och sen hymn på det i skånska Ängelholm där alla vrålar med. Du har väl sett den här ett par liksom, 100 gånger kanske? Nej, 100 men. För mig första gången, det händer någonting i mig när det är en liksom alla, en stad och inte liksom en metropol. Man ser sig omkring här liksom. Och låten har ju något. Ja, men absolut. Det är väl... Få ställen det funkar lika bra som här i Ängelholm. Ja. Det är liksom patriotism precis på gränsen till innan det blir osmakligt. Och de ligger på precis rätt sida, tycker jag. Det balanserar perfekt. Ja. Nu ska vi kolla lite på match. Sen ska vi ta oss bort till Jonas och se hur han liksom upplever en match på sin stol. Mm. Men vi ska även kolla på den tomma logen som han vägrar vara i, som han betalar miljoner för. Den är ju vår nu. Ja, det är våra loge. Det här är ju alltså Jill Jonssons pappa. Till och med det. Som vi fick lära oss under tiden hemma hos Udden. Ja. Men det var inget som du skröt om, även fast du har fog för det. Jag har varit med om det några gånger. Ja. Men Jill, håller hon på regler eller? Ja, det måste hon göra. Mitt i när vi står här och kollar på matchen med, liksom, med Jonas, med Sudden, med Jill Jonssons farsa, så kommer även en annan Rögle-legendar. Otto. Fast du heter inte Otto? Johan heter jag. Du heter Johan? Men inte i hockeykretsar, då är det Otto. Och du har alltså grundat supporterklubben? Jag var ju med utav de som från början som startade. Vi var ett gäng som, ja, vi tog lite influenser från England. Vi var och kollade mycket matcher i England och så tog vi hit det här och så startade vi ett eget. Och det var vem som helst som fick bli medlem. Det skulle vara på alla matcher, även i England och ja. Och även hade du en snygg syra så fick du vara med i klacken, så var det på den tiden. Och sen startade vi en organiserad supporterklubb. Som alltså är Angel Island Army. Army. Ja, det har med Ängelholm att göra om ni förstår det. Ja, jo, det är så pass med liksom, ja, svengelskan. Ja. Men alltså, ja, vi har ju då hängt med hemma hos Sudden. Ja, legend. Legend, va? Ja, det kan man lugnt säga. Det... Vad har du att säga om Sudden? Nej, det finns knappt några ord. Och jag blåste han fullständigt när han fick vårt pris. Jacke som gjort flest matcher, han hänger i taket. Vi startade ett pris när han slutade. Fidde material han har fått det och lite Bengan som tyvärr gick bort som gjorde allt. Det var en sån riktig legend. Han fanns överallt här. Så när Sudden skulle ha det så sa jag till Sudden, du ska med på isen. Ska bara gå ner och Jacke kommer vara med. Och det är kanon, jag har tröja Jacke det och det. Han har ju tränat Jacke och allting ju. Och Sudden fattar ju ingenting, och när vi står på isen och börjar läsa upp Sudden vad han hade gjort för Rögle, så tittar han på mig precis som att det är för fan jag som ska få priset. Här nere? Ja, nere på isen. Inför match? Ja, ja, innan matchen. Alltså han var totalt blåst, och han säger det än idag, det är det bästa han har varit med om, han har varit med om en del. Så där blåste vi han fullständigt, så, men han älskade så det. Ja, jävla kul alltså att få träffa så många legendarer på en dag. Ja, och Börjesson träffar ni också. Ja, Börjesson alltså, hänger vi med under matchen här. Men än så länge har vi inte fått så starka reaktioner. Nej. Vi tänker ju att vi vill ha ett, alltså jag har två mål med liksom, den här kvällen med Börjesson. Det är att ett, jag ska få kontakt med honom under matchen. Det går inte. Och två, att jag ska försöka finta honom på något sätt att kolla på jumbotronen. Ah, ja. Men jag kommer inte lyckas, eller? Nej, det tror jag inte.
Ja, det skulle vara i slutet om Rögle leder. Då, och då kan Sojan åka av på Hörjesson. Nu vill jag veta på kronan hur många, liksom, hur många ören han har liksom pytsat in. Men bara som du har varit involverad i med Jonas. Ja. Kan du uppskatta en summa? Nej. Som bara liksom har varit konkret på bussresor, ja, men det var alltså bussresan för 25 000 pang. Så kan vi åka till Örebro så kostar det 200 spänn och så har vi två bussar dit utan problem. Så det är... Nej. Jonas is what makes Rögle go round. Ja, här kan man lyssna. Och hela, alltså han är... Ja. Han har ett hjärta som är så grönt och vitt. Så det, och där han sitter med sitt företag och det är att... Det är sån... Tänk att ha haft Jonas som chef. Alltså det är... Ja, det är världsklass. Det är som att det är mycket kärlek. Ängelholm är mycket kärlek. Alltså... Rögle BK är så mycket kärlek liksom. Det är inte det här alltså alla vet vem någon är. Frågar du han den eller hon där och så. Och framförallt om du tittar här är ju jättemycket tjejer, damer och kvinnor. Det är, så ser man, alltså det är byggens stolthet. Ja. Där kommer legenden när vi pratar om honom. Alltså det är Börjesson, alltså du är bäst. Ja, det är fan. Det är världsklass. Ja, det här är bra. Ja, det är det. Det är fan. Det är... Som sagt, kolla på människan. Alltså, det är riktig arbetare. Det är... Ja, du är bäst, Boris. Det vet du om. Men kolla här. Det är så mycket kärlek i Ängelholm. Ja, men det är det. Vi kommer att störa dig sen, Jonas. Helvete, hur mycket testosteron. En som vi pratade med för en stund sedan är Otto, som grundar supporterklubben, som hade mycket gott att säga om dig. Ja, tack. Det är roligt att höra det. Otto är en gammal supporterlegend här, va? Och jag vill börja när han tittar på när jag började spela också där då, och följt mig som både spelare och tränare här då och pluggat fram. Va? Så att ja, det känns roligt. Och... Han berättar framförallt om ett moment när du fick komma ner på isen när ni trodde att ni skulle dela ut ett pris till någon annan. Och när han hade fintat dig helt och hållet och det var du som skulle få priset. Ett hederspris. Ja, det var ju förra året då. Han sa att vi ska komma ner, komma ut i hallen, fixa. Och jag trodde att jag skulle fixa ett pris till Jackie Johansson då, som gjort flest matcher i Rögle. Och jag släppte pucken för många år sedan när han gjorde det. Då trodde jag att det var någon repris här. Och helt plötsligt då så är det jag som ska stå i centrum där. Och det var ju mot MIF himma, fullsatt hall. Och... när jag gick ut på isen och vände mig på publiken då bara hörde de sjunga han och hjärta i Röland, hjärta i Röland. Så det, alltså det finns ingen större från, ja, från Rögle kille för mig som när publiken sjunger den här då med. Det finns ett ord hur mycket man kan berömma denne mannen. Alltså det, ja, det är så mycket kärlek i Rögle BK så det finns inte. Det är, han slår fan om Jonas Börjesson och det säger inte lite det. Du, Jonas, verkar väldigt inne i matchen tycker jag. Jag tänker att vi skulle testa det här, att du går ner och försöker prata med honom under match. Se om du går för kontakt med honom. Det är många som har sagt att det är omöjligt. Ja, men prova. Jag ska se om jag kan lyckas. Ja, jag vill se dig lyckas. Okej, okej. Här har vi då Jonas Börjesson. Sitter på sin plats, logen är där uppe. 300 000 per år för logen. Pumpar in miljarder i klubben år efter år. 1-1 tredje perioden, vad har du att säga om matchen? Ja, vi avgör snart. Otroligt, det gick. Wow! Bra jobbat, Filip. Du får en ny chans. Försök att få honom att titta på Jumbotron. Säg att hans företag precis har gått i konkurs och det annonseras på Jumbotron. Eller vad du vill, du får säga vad du vill. Ja. Vi har livebilder från logen när han spolar eller ligger och spyr. Ja, men prova. Jag gör det, jag kör det. Jonas, vi lyckades koppla på övervakningsbilder från logen. Dina polare ligger och spyr på heltäckningsmattan. Tack för sällskapet. Jävla jobbigt. Det här är inte bra. Men det kommer fler matcher. Kan du inte tänka så? Nej, inte just nu. Nej. Vad gör du nu då? Vad jag tänker på? Ja.
Man skulle kunna nejta någon faktiskt. Hur nära var det att hur nära hängde smockan i luften när jag kom där och bråkade med dig? Ja, men jag tänkte att jag förtjänar en snyting, tänkte jag. Ja, den var lite när jag var faktiskt där. Men du tänker inte så här, nu går jag upp till logejäveln och spikar igen dörren här. Alltså, nej, jag tänker mer att jag skiter i det, för nu så ska vi, nu måste vi bryta ihop så att vi vaknar starkare igen. Men min känsla är att du kommer vara här nästa hemmamatchen då? Absolut, jag kommer definitivt att vara. Jag är inte, nu går man ner, jag brukar, efter en förlust så är man, för det är lika mycket publik, jag har lika mycket delaktighet att vi förlorar som spelarna där nere. Jag är inte svett. Är jag svett liksom? Nej, jag är inte svett. Nej. Det ska man få fan vara. Man ska vara helt jävla slut. Ja. Man är värd ett rejält straffarbete. Vad ska du göra då? Ja, jag tror jag ska göra något riktigt jävla tradigt. Jag tar ett par maskiner tvätt kanske. Viker lite damasker, det är bra. Jag har 40 damasker som ska vikas. Vi kan klippa vars 20. Ja, ja, vi går ner och viker. Ja, vi viker ett par damasker och så... Ja. Då får vi gå och lägga oss då. Ja, ser vi. Så här. Hur ska, alltså man kan vika på jättemånga olika sätt. Ja, det är därför jag skulle säga procenten för att du ska få godkänt. Vill du ha någon... Första vikningen kan jag säga under 2%. Men vill du ha att de ska vara fint vikta? Du eller... kan du inte bara vika som du skulle vilja ha dem vikta. Så. Nej, du kan börja. Så. Du kan börja om. Ja. Har du ett nytt förslag? Du kan börja om. Jag kan ju inte vika dem på så jävla många... Så. Ja. Upp en. Precis ovanför det röda. Ihop. Nu blev det inte jättebra, men nu blev det nog. Sången den går för varje kår.